Idag är det måndag. Klockan är 8 på morgonen och jag är på väg till gymmet. Igår var min första dag tillbaka på gymmet. Jo, jag har haft sån otur den här senaste månaden egentligen. Jag har haft 2 stycken förkylningar efter varandra. Jag var frisk några dagar emellan. Det tog jag i någon tidigare video. Jag finns några dagar sedan blev sjuk igen. Och sen så har jag också ramlat av från hästapollen 2 gånger. Ja. Och den andra gången var rätt rejäl, så att det har krävts lite så här rehab. Nej, men alltså jag har behövt återhämta mig också. Så jag har inte heller kunnat gymma. Men nu känns det ändå tillräckligt bra för att jag ska kunna gymma igen. Så jag var där igår. Och jag har så mycket träningsverk. Men det var så himla kul att vara tillbaka. För jag, alltså gymmet, det är något av det bästa jag vet. Att jag har blivit en sån människa, det kan man inte tro. Jag har alltid ratat gym och aldrig velat sätta min fot på ett gym. Men jag har inte haft någon annan träningsform som jag tyckte var kul, förutom ridning. Men jag vill göra något mer utöver det. Så jag har saknat det så himla mycket. Jag tycker det är så kul när jag är där och det är så skönt att få egen tid och liksom lyssna på podd och ja, svettas. Och sen så mår jag så bra efter. Nej men alltså, jag har saknat det. Så nu är jag äntligen tillbaka. Och idag så ska jag göra... Ja, så jag gjorde väldigt mycket ben igår. Så jag tänker väl kanske armar mer. Och sen typ cardio på trappbandet, om den är ledig. Typ. Klockan är nu 9 och jag är klar på gymmet och beger mig hemåt. Klockan 10 så har jag ett möte gällande ett projekt jag håller på med nu 2022. Superspännande, eller ja, jag började med 2021. Men det ska färdigställas i år. Superspännande. Så att jag ville hinna till gymmet innan, så det är därför jag vaknade lite tidigare. För jag har saknat det så mycket. Det gick jättebra, som sagt, det jag gjorde. Men det jag hade tänkt blev det jag gjorde. Armar och sen avslutar jag med cardio på trappbandet eller vad det nu heter. Klockan är nu 20:09. Jag har kommit hem och ska nu trycka en kvarg. Nu ska vi se. Vi kör väl päron vanilj. Det är väl gott. Innan mitt möte. Seriöst, min favoritsysselsättning, det är ärligt talat att kolla på lives på TikTok. Alltså det är så underhållande. Hallå, jag lyckas inte koppla... Oj, nu sprängde de där ute. Jag lyckas inte koppla mina hörlurar. Nu 20:20. Vi ska nu bege oss. Jag har ju haft mitt möte, det gick bra. Och vi ska köpa varsin cheese på McDonald's och så ska vi åka till en second hand. Som det var ett tag sedan jag var på. Så jag ser så mycket fram emot det. Och så ska jag också åka förbi stallet, nog förmodligen på vägen tillbaka. Och fylla vatten, för jag har vattenvecka. En liten Cola Zero. Det är bra så. Smittspridningen ökar och det är ju omikronvarianten som driver på den. Thank you.
Nu är klockan 2:50 och jag hittade 2 stycken grejer på secondhanden. En typ vårjacka och en så här Zip Hoodie Champion. Lite så här, jag gillar ju tidigt 2000-tal. Y2K. Så de var kanoners. Men sen så hittade jag ju inte så mycket annat. Alltså när jag var där första gången hittade jag hur mycket som helst. Och sen så nu passade jag på att utnyttja den här gratis arbetskraften. Så då fyllde vi vatten testarna i hagen. Så då körde vi upp dunkar med bilen. Kan jag ta och berätta om min härliga avramling. Det var... Idag är det måndag när jag filmar den här. Inte igår söndag utan söndagen innan det så var jag ute och red med 2 tjejer. En från stallet här och så mötte vi upp en annan tjej. Och då hade Memphis vilat 2 dagar för det var nyårsafton. Och sen så var det dimmigt ute så att det var lite så här. Ja, de var ju lite on the edge liksom. Pigga, rida med en ny kompis och dimma liksom. När vi är vid ett ställe så går vi upp i trav och sen går de upp i galopp. Memphis drar upp i täten, tycker det är superkul och de galopperar på som bara den. Och jag försöker liksom få stopp på honom för jag känner bara nej, nu börjar det slutta lite neråt här på den här grusvägen. Men jag får ju inte stopp på grabben. Och då i den här, när det liksom slutar neråt, då bara stannar han samtidigt som att han slänger sig åt sidan. Och jag bara flyger som en vante. Alltså det fanns noll chans för mig att sitta kvar. Alltså jag bara flög. Nu när jag har reflekterat efterhand så tror jag att det berodde på dels att ja, alla de grejerna jag sa redan. Men också det här var ett ställe som jag aldrig har ridit på med honom. Så att han tyckte ju först att det är kul att gå upp i täten. För han brukar vara den hästen som ska vara i täten. För att han inte är rädd för grejer liksom, och hjälper de andra att komma framåt. Men nu när det var ett nytt ställe så blev han så här: ah, det här är jättekul. Och så bara nej, jag vet inte riktigt vart jag ska. Så jag vill inte vara i täten längre. Så då bestämmer han sig för att tvärstanna. Kul för honom, mindre kul för mig. Så att jag har ju gått och haltat här hela veckan. Men nu är det bättre. Och så jag har haft ont i huvudet hela veckan. Men nu har jag faktiskt inte ont, eller lite ont i huvudet har jag. Annars är jag fine. Jag har haft ont i höften och svanskotan speciellt. För att bara några dagar innan det så hade jag ju ramlat av i ridhuset också och slått i svanskotan och så. Ja. Nya knockor. Nej, den var god. Nu ska ni få se här. Åh, jag har så mycket transverk. Här har vi Alfons. Sen så har vi den här då. Som är typ delvis stickad. Men också så här jackmaterialar fram. Och den här skrek Y2K om. Så jag tänkte den här med en Y2K knit blandat med en väst. Det är typ samma princip att det är stickat här. Ja. Nice. Och sen har vi den här då. Champion. Så den här är helt enkelt. Matchar ju min Prada rosa väska och mina snygga skor. Ja. Jag har idéer. Even though I look like a burnt chicken nugget, I still love myself.